Tåg. För den här sommaren så har ju tågen från Sverige börjat gå direkt till Berlin, och det blev nyligen klart att direktlinjen Stockholm-Hamburg trafikeras av SJ från och med augusti nästa år. En sträcka som snälltåget också trafikerar. Men väl där nere så börjar ju byterna ändå. Så hur lätt är det egentligen att åka tåg i Europa? Det har du koll på, Per Andersson. Välkommen. Ja, tack. Hyfsat koll. Ja, det är inte så lätt, kan jag säga. Det finns ju så många möjligheter. Det är det som är grejen med tåg. Man kan ta en väg, men man kan ta också 10 andra ner till Sydeuropa till exempel. Just det, men Hamburg är ju ofta den gemensamma nämnaren. Jag tänkte ta och titta på lite grafik här, kartor över detta. För numera så trafikeras ju då den här sträckan av ett och samma tåg. Nu är vi ner till Berlin faktiskt. Precis. Det är ju snälltåget då, som kör numera sen i somras hela vägen från Stockholm, hela vägen till Berlin. Jag tog det i somras. Slipper gå av. Ja, men det var det. Ja, det var jättebra. Man åker 24 på eftermiddagen från Stockholm central och är framme vid 8 och någonting i Berlin. Så det är väldigt smidigt. Man sätter sig i restaurangvagnen på kvällen och sen går man och lägger sig strax efter Malmö, Köpenhamn någonstans. Och sen när man vaknar är man framme. Pigg och fräsch och faktiskt, utvilat, i bästa fall. Ja, det ska jag säga. Betydligt fräschare än om man har gått upp klockan 4 för att ta ett klockan 6 flyg eller något sånt där. Ja, men precis. Här ser vi hur du har fotat där när du är över bron här. Ja. Just det. Så rullar du in sen. Men där har vi däremot Hamburg då. Alltså, själva bokningen och planeringen inför den här resan är det ju enkelt. Ja, det är nu precis ett bolag, ett tåg. Annars så kan det ju bli lite komplicerat. Ja, det är lite krångligare, tyvärr. Alltså, det är så sorgligt att det är så. Att flyget är så enkelt att boka och tåget än så länge är lite krångligare. Och det skrämmer bort många. Så det skulle vara en oerhörd vinst om bokningen kunde förenklas en del. Men det finns möjligheter och det har förenklats de senaste åren. Men hur går man tillväga då? Ja, till att börja med skulle jag säga att ska man då ner till längre än till Berlin och lite längre som vi ska prata om snart, så lönar det sig nästan alltid att köpa ett Interrail-kort. Och det finns ju för alla åldrar. Från 2000 kronor för 4 resdagar upp till 3 månader som du betalar 7000 för. Interrail-kortet, ja. Och då åker du fritt. Lite mer om, det där är för ungdomar och seniorer, lite mer om du är i vår ålder, mitt emellan de där. Okej. Och det gäller hela Europa? Exakt, 33 länder tror jag nu. Gäller det låter som en ganska generös del. Är det klart då? Då är jag färdig? Eller måste jag tänka på något annat? Du måste tänka på något annat. Du är i stort sett färdig. Du kan hoppa på ganska många tåg utan någonting extra. Men en del tåg kräver ju sittplatsbiljetter. Och då måste du ha dem. Och det är det som gör att många tycker, åh vad krångligt. Men då finns det möjligheter till det också. Och det finns många olika sätt att göra det på. Man kan gå till olika tågresebyråer. Det finns flera på nätet. Som Rail Europe, Railtick, All Aboard, Train Planet och så vidare. Som ungefär som flygresor. Som en sån här. Fast flygresor är ju, de skickar ju en vidare till resebyråer. Det här är liksom riktiga resebyråer. Sen kan man också vända sig till respektive tågbolag. Ska jag åka med österrikiska ÖBB så bokar jag en sittplats eller en liggplats hos dem. Och samma sak hos Deutsche Bahn och andra tågbolag. Då. Måste man kunna tyska då? Eller? Nej, man kan slå om alla de här sajterna till engelsk text. Mycket bra. Då kanske det blir lite mindre krångligt. Precis. Men det här med direktsträckor är inte helt vanligt. Nej, men det finns trots allt. Och det är liksom den stora, ska man säga, bristen som jag ser det för oss skandinaver i Europa idag. Att det finns inga direkttåg från Hamburg till Paris, varken på dagen eller natten. Utan det ska man via Köln alltså? Till exempel. Det är bara en av flera alternativ. Man kan åka via Frankfurt, via Basel och massa andra varianter. Men via Köln är en variant. Och då är det bara 2 tåg till Paris från Hamburg. Och det är ganska smidigt. Och då kan man till exempel ta snälltåget Stockholm-Berlin som stannar 5.30 på morgonen i Hamburg. Hoppa av där, äta frukost i Hamburg och sen hoppa på ett förmiddagståg till Köln. Alltså man får ju liksom göra, resan får ju bli en del av resan. Så men så är det ju. Det är målet. Ja. Passa på att se och inte bara så här planera så här jättetajt. Jag ska ha 30 minuter där och 25 minuter där. Utan planera in lite längre. Kanske göra resan i flera steg, flera dagar och se de här städerna. Och sen i Paris, då kanske man tar någon dag där och sen hoppar man på tåget ner till Barcelona. Precis, och där finns det direkttåg. Både dag, eller det finns dagtåg till Barcelona. Direkt. Trevlig variant. Från Paris till Barcelona. Förlåt, från Paris till Barcelona. Just det. En variant är att ta ett nattåg till Toulouse som ligger lite i Sydfrankrike. Och så anlända tidigt på morgonen till Toulouse och sen ta regionaltåg till Barcelona på morgonen. Kan man också göra. Men du, om man vill till Italien då? Går det att lösa? Ja, absolut. Och det är ju lite närmare faktiskt. Och då
till exempel ta sig ner till Hamburg då, på olika sätt. Sen tar man ett nattåg till München, ÖBB, det österrikiska statliga tågbolaget har ett sånt, mycket bekvämt, som jag har åkt med flera gånger. Och sen finns det då många tåg till Bologna. Och då är det genom tunnlar i Alperna? Det är nog en del tunnlar, ja, precis. Mm. Det är det ju. För det är ju via, om jag inte minns fel, Innsbruck man åker då. Inte jättemycket tunnlar faktiskt när jag tänker efter. Det är mer broar och så. Just det är fantastiska vägen. Vyer. Enorma vyer. Mm. Fantastiskt vackert. Mm. Ja. Och sen ner till Rom då. Så att det är, ja, väldigt fin resa skulle jag säga. Men om man sitter och tänker så här, är det där någonting för mig det här med tåg? Så, alltså, vad vill du säga då? Ja, men då skulle jag säga att... Alltså, många tänker kanske att det är obekvämt och så, men jag har en grundregel. Inte åka mer än 6-7-8 timmars tåg dagtid. Mm. Okay. Kanske 8 är överdrivet faktiskt. 6-7 timmar ska jag säga. Per dag? Ja, per dag. Och sen så komma fram till München eller Innsbruck eller vad man nu väljer att stanna. Ta in på hotell liksom. Nu resan har börjat. Det är inte så att du bara måste komma fram till slutmålet. Och så upptäcker du den staden och så får du liksom flera destinationer på köpet. Och med gott klimatsamvete hela vägen. Dessutom. Förstås. Det gör ett gott i själen. Mm. Bra, då fick vi lite inspiration till hur vi kan resa med tåg. Tack så mycket, Per. Tack.